Ja, hej och välkomna till dagens boktips. Ett nytt projekt från mig och Øystein Rønne här på sociala medier och YouTube och Swedtube. Och kan du berätta, ja, både du och jag har ju fått oss varsitt exemplar av den här nya boken till sända. Vi har båda läst den och här följer då vår recension. Och det är då författat utav nuvarande justitieminister Morgan Johansson och ges ut på Socialdemokraternas eget bokförlag. Ska vi berätta först vad titeln är, Øystein? Ja, alltså titeln är ju då, den är skriven av Morgan Johansson, va? Lär dig ljuga som ett proffs. Då kan man tycka så att titeln, den manar ju till liksom en nyfikenhet och så vidare, va? Och vem vill inte kunna ljuga som ett proffs, va? Och framförallt kanske framstå som att man talar sanning, va? Men det är i alla fall titeln, och boken har ju dessutom fått lovord från både Annie Lööf och SVT. Så att det är klart att då vill man prova och läsa den helt enkelt. Underrubriken är Konsten att utveckla sin egen patologiska mytomani och använda de kompulsiva lögnerna som ett politiskt redskap. Och det här förklarar Morgan Johansson på ett mycket sakligt sätt. Och jag måste säga att efter jag läst den här boken så har min förmåga att lura folk och ljuga för folk ökat avsevärt. Ja, jag kan också känna så. Jag tycker att Morgan Johansson levererar massor av bra knep för att lura folk. Ja, Och man kan göra på olika sätt. han talar ju bland annat om hur man förnekar lögner som man tidigare har gjort. När till exempel sådana här vansinniga kritiker tar fram statistik som går tvärs emot vad Morgan Johansson har uttalat sig om. Så han säger så här, ett, förneka. Två, kom med en sofistikerad förklaring. Och tre, hänvisa till källor som inte går att kontrollera. Det Ja. är ju ett recept som jag uppskattade väldigt mycket när jag läste boken. Jag tycker att det är klockrent, va? Och det är riktiga bra trumfkort att ha i rockärmen för att dra fram, va? Det här kan man ju träna på också. Man kan Han sitta. föreslår ju vissa övningar. Man kan träna på att till exempel kalla in barn om man har dem och prova att köra en blå lögn. Och så ser man vad man får för respons på den och då kan man träna på retoriska svar. Och han föreslår ett flertal praktiska övningar för att bli väldigt professionell då i lögnkonsten helt enkelt. Och det här, jag undrar om inte det här är underlag för att ge Morgan Johansson Nobelpriset i litteratur. Ja, alltså han är definitivt, tycker jag, en kandidat. Många utav vi alla människor som tycker att det känns bra, en liten lögn här och där spelar inte så stor roll. Han förklarar också skillnaden mellan rena lögner som kanske går att motbevisa och så kallade vita lögner. Och han gör det på ett övertygande sätt. Verkligen. Alltså, vill man bli en skicklig politiker så är det här ett måste. Det här är en ren handbok i att bli politiker. Ja, det är definitivt en ren handbok, va? Han har även med sådana här tricks, va? Som kanske inte alla tänker på, va? Men som att om det är en knivig fråga från någon som är besvärlig, ja, journalist så att säga, va? Så det finns ett av de knepen är så här, låt mig återkomma, jag ska lyssna med mina experter, va? Ja, han förklarar ju också att det är inte så bra att säga bara inga kommentarer. Det Nej, vill jag inte svara på. Det ska man undvika enligt Morgan Johansson. Utan precis, va? Vi har tillsatt en utredning i ett knep redan.
och vi ska återkomma i den frågan när vi har undersökt den närmare. Han ger en hel mängd fantastiska tips här alltså. Ja, jag tycker liksom att jag tycker jag själv har ganska mycket på min lyra vad gäller såna här knep då. Men alltså han levererar ju en uppsjö av nya idéer på att lura folk och få en framstå som att man är en hyvens person. Mm. Man är själva verket då. Att man skapar ett sorts förtroende och tillit till sig själv då. Mot omgivningen då som lyssnar på en och läser det man har att säga. Och där måste jag säga att han är och jag förstår ju att Socialdemokratiska partiet och Arbetarpartiet då, känner väldigt stor tillfredsställelse att ha honom som minister. För att han är en guldgruva i att, så att säga, dela i folk saker som kanske inte alltid stämmer riktigt överens med verkligheten. Men vad gör det? När det ändå är i bakgrunden så, så, att säga, så känns det som att det blir trovärdigt. Och det räcker ju. Han tipsar även om det här att när man blir utsatt för en grävande journalists svåra frågor, då svarar man med ett påstående och en motfråga. Mm. Och det är ju en fantastisk teknik. Ja, så, det är det. Och ja. Där du nämnde mig ut, man tillsätter en utredning, va? Och det fina med en sån svar, det är att sån kan man slira på flera år. Utredningen är alltså inte riktigt klar än, va? Nej. Den kan inte lämna något besked, utan det är ett lysande exempel på en strategisk påstående och uttalande som gynnar, kan man säga, en själv väldigt hög grad. Och vem vill inte gynna sig själv? Nej. Det är men precis. Sammanfattningsvis så är det här en oerhört värdefull bok. SVT har ju utnämnt den till årets bok. Säger så här, briljant, årets bok är redan här. Morgan Johansson, lär dig ljuga som ett proffs. Jag rekommenderar att ni beställer den, lär er saker och ting. Den finns på socialdemokraterna.se. Beställ litteratur. Jag tror även att den finns på andra bokhandlare på nätet framförallt. Och jag tipsar att det här blir en stor säljare. Ja, det kanske är till och med årets julklapp, va? Och jag kan tänka mig också att jag tror att faktiskt Socialdemokraterna, om du beställer från deras webbsajt då, den här boken, så får man upp till 70% rabatt, va? Jag tror även att det ingår ett medlemskap i partiet. Ja, till och med så. Ja, varför inte? Helt gratis. Det är värt att tjäna då 70 spänn eller 170 spänn på bokens totalbelopp. Att bli medlem i partiet, va? Det är som att slå två flugor i en smäll, kan man säga. Nej, det är lysande. Det är så briljant. Mm. Okej, det var dagens boktips. Vi ber att få återkomma en annan gång med någon ytterligare recension på bra böcker som finns ute i handeln.